Den här sidan är förfärligt lång, men allt det här materialet behövs. Hur ska jag lösa detta? Jag väljer att använda designobjektet för utfällbart material för att dela in sidan i sektioner där deltagarna kan klicka och öppna en sektion i taget för att ta del av materialet. Jag kallar det för flop-flop för det låter flop-flop i mitt huvud när jag klickar. Här är ett annat exempel på flop-flop. Vi behöver genomföra seminariet i två grupper och då har jag lagt information för varje grupp i en utfällbar del för just den gruppen. Det är enkelt att göra flop-flop-sidor med designobjektet utfällbart innehåll. Det enda jag behöver göra är att välja en färg och kopiera objektkoden. Jag går in på den sidan där jag behöver utfällbart innehåll och klickar på redigera. Och så ser jag till att jag är på en tom rad och sen väljer jag infoga, bädda in och klistrar in den koden som jag nyss kopierade. Det var så snabbt och enkelt, jag gör en till. Se till så att jag är på en tom rad, infoga, bädda in och klistra in koden. När jag jobbar i de här objekten är de utfällda, vilket gör det väldigt enkelt att redigera dem. Men så fort jag sparar sidan så fälls flop-flopparna ihop och nu har jag mina utfällbara delar av sidan. Det här designobjektet och många fler hittar du på bloggen Lotsa mig. Om du inte hittar det med en gång så går det alldeles utmärkt att söka på designobjekt i sökrutan.